jag ska få hund. Vad händer här barn? Det är något av ben här som hon vill tugga på. Det går säkert bra. Ja. Det är bara massa prydnader som ligger där. När man skaffar hund så är det oftast en stor glädje. Men det innebär ju också ett stort ansvar. Bland annat att man inte ska lämna hunden ensam så länge och måste lösa det om man ska jobba långa dagar och sådär. Då kan det ju bli aktuellt med hunddagis kanske eller en dagmatte. Och det är inte alltid så lätt att hitta. Säg välkommen hit till Fredrik Federley som är centerpartist och riksdagsledamot. Och idag har med sig sin Elsa. Våran stora tjej. Ja, hon är ju inte någon liten bebis. Nej, men hon är inte fullvuxen än riktigt. Hon ska bli lite grövre. Så hon och är inte större. Ens 2 år. Vad är hon för oss? Grand Anoa. Och vi har en till hemma som är yngre och mycket livligare kan man säga. Så hon fick vara hemma då. Hur stort bor man om man har 2 så här stora hundar? Alltså, de här kräver inte så mycket plats egentligen. Utan det är ganska många som har dem i ganska små lägenheter. Av den enkla anledningen att de så här nu sätter de sig mitt knä. Då är det som bäst. Och leken sker utomhus och inte hemma. Och jag blev väldigt förvånad också när du berättade för mig här innan att de behöver faktiskt inte så mycket motion. Man tror att de nästan ska behöva tränas på en travbana. Nej, för att de är så tunga så det blir felbelastningar på hundarna då. Och när de är under 1 år så är det väldigt, väldigt korta promenader. Och sen får de leka i skog eller i en hage eller någonting sånt där istället. För att göra om sin energi då. Du, hej Elsa. Gud vad du är fin och du är nyfiken. Det händer så mycket roligt här. Jag kan inte ta dig i knät direkt. Det blir lite jobbigt tror jag. Men med 2 så här stora hundar, det spelar ingen roll hur stora de är egentligen, hund som hund. Men du jobbar ju långa dagar, du är politiker. Vad gör du med hundarna då? Vi försöker så att jag sitter hemma lite längre på förmiddagen. Och sen så får gubben komma hem lite tidigare. Sen har vi tasspass.se, kan man boka hundpromenader. Men det vi skulle vilja ha är ju hunddagis egentligen. Mm. Så att vi kunde lämna på morgonen och veta att hundarna har det bra. Men då kan vi ju se att lite hur länsstyrelserna gör när de kontrollerar påverkar ganska stort hur hunddagisarna slår igenom. Det är väldigt olika regler. Det finns en ganska stor godtycklighet i det. Ett hunddagis hade man sagt att de måste täcka över elementen för att hundarna skulle få vara där inne. Mm. Och då säger brandskyddsmyndigheten nej, det får du absolut inte. Ja. Det finns ganska mycket regler kring riktlinjer egentligen. Hur mycket personal det ska vara per grupp hundar. Och då är det som inriktning 12 hundar per personal. Och det har kommit att bli som en lag. Och då går det inte att få ekonomi på det heller. Utan ska det vara så pass få hundar per personal, ja, så måste du börja debitera 4-5 tusen kronor för att du ska kunna ha en skälig lön. Och här kan man se hur bra djurskyddsregler tyvärr kommer att tolkas fel av myndigheterna. Vi ska alltid se till att vi ger den bästa tänkbara omsorg om hundarna. Mm. Men det får inte bli så rigid så att man kanske utmanar brandskyddsregler eller att kostnaderna blir så höga så det inte går att få ekonomi på det. Men skulle du säga att det är nästan samma regler för ett hunddagis som det är för ett vanligt dagis? Ja, inte riktigt och det ska det inte vara. Det är ändå hundar och inte barn. Men problemet är att de här godtyckliga reglerna ofta driver upp kostnaderna. Du kan få ett förhandsbesked som säger att de här lokalerna är okej och det här behöver ni göra för att de ska vara helt okej. Då. Mm. Och sen helt plötsligt vid en besiktning efteråt så kan det bli en helt ny bedömning. Så att du behöver ta ett lån eller du behöver få den du hyr i lokalen av att göra förändringar som är ganska stora och dyra. Och då får du inte heller någon som hyr ut en lokal för någon som vill ha ett hunddagis. Upplever du att de här reglerna är en anledning till att det faktiskt är brist på hunddagis? Ja, definitivt. Och att det är svårt att tjäna pengar. Och jag vet väldigt många hunddagis är ju ganska beroende av lönebidragare för att få ekonomin att gå runt. Alltså där staten går in och täcker upp en del av lönen därför man inte har full arbetskapacitet. Men det ska inte vara så att det blir förtäckta stöd heller utan jag tycker att vi som hundägare ska stå för kostnaden för våra hunddagis. Men då får man ju se över på andra typer av regler. Mm. Och jag menar inte heller att det ska vara gigantiska flockar av hundar men man får vara lite mer flexibel i bedömningen. Till exempel de här hundarna som många tror att de behöver extremt mycket motion och väldigt mycket yta. Nu har hon lagt sig. Och det där är den ytan hon behöver. Så såklart måste kunna vända sig och sådana saker. Men man gör lite felaktiga bedömningar. Men skulle du säga att det här är ett storstadsproblem kanske? Eller... Nej, det är klart, har man en stor tomt som man har möjlighet att ha en hundgård så finns ju inte det problemet. Men lägenheter finns i hela landet. Det finns hos mormor i Hallstahammar och hemma i Kungsör där jag kommer ifrån. Och då uppstår ju samma problem. Det är när man inte har möjlighet att ha egen hundgård. Eller så fort man börjar få längre till jobbet. Mamma och pappa har alltid haft så nära till jobbet så man kunde åka hem på lunchen och sådär. Det har man inte om man bor, har ett par mil att pendla till jobbet. Nej.
Precis. Nu när du ändå är här, Fredrik, så tänkte jag att du och Elsa skulle få vara med och smaka lite grann på vår söndagsmiddag. Claudia har lagat mat. Claudia har lagat mat, så jag vet inte om du vågar smaka.